Och vi ska starta igång den här eftermiddagen, kvällen, med vår första talare. Jag vet inte, är det någon som har sett Studio 65? Ni är några stycken. Han är ju ganska bra, den här killen som kommer här. Han är den enda som har fått mig att ändå känna att man ser fram emot att bli gammal. Faktiskt, Ingmar. Ingmar Skog. Tack. Jättevälkommen. Jag vet inte om jag hörs. Hörs jag? Ja, du hörs. Ja, jag hör inte mig själv. Du behöver inte vara rädd, Ingmar. Du brukar höras. Nu ska vi prata om något väldigt spännande och väldigt, väldigt viktigt. Det är nämligen Alzheimer. Just det. Både prevention för det och också tidig behandling. Precis. Då är ordet ditt, Ingmar. Ska jag börja? Du börjar. Då ska jag säga, Ingmar Skog heter jag alltså och är professor i psykiatri. Och ska se om jag... Ja, där har vi mitt namn. Bra. Jag sa rätt. Jag hade inte glömt det. Jag ska då prata om tidig behandling och prevention vid Alzheimers sjukdom. Och jag kommer att prata lite grann om vad som händer väldigt tidigt vid Alzheimers sjukdom. Och bakgrunden är de här H70-studierna vi har i Göteborg som har stöd från bland annat Hjärnfonden. Ett väldigt viktigt stöd. Mycket av det jag berättar om idag hade vi aldrig kunnat göra utan Hjärnfonden. Och H70-studierna, de började, om jag lyckas trycka rätt här, 1971 på personer som var födda 1901. Och sen följde vi dem under resten av livet. Och sen har vi plockat in olika årskullar. Just nu håller vi på att undersöka folk som var födda på 50-talet. Och själv började jag i de här studierna som forskare för 40 år sedan. Exakt nästan. Sen har vi också gjort studier på 85-åringar. Där vi tittat på ungefär 1500 personer. Och vi har följt dem över tid också. Och vi har också undersökningar av 95-åringar där vi tittar på mer än 1000 olika personer. Det är en av de största studierna i världen på så gamla människor. Och här har vi en bild på en typisk svensk 95-åring, Ester. Vi hade svårt att få in henne i studien när hon fyllde 95. För hon fick det här att klättra på väggar och sådär av sina barnbarn i present. Och hon tyckte det var mycket roligare än att gå in i studien. Men sen var hon med i studien till hon blev 105 år då hon gick bort. Och hon var en av våra mest dedikerade deltagare. Hon hade inte demens när hon gick bort. Hon hörde dåligt, hon såg dåligt, men var helt klar i hjärnan. Och har man tur så kan man klara sig så länge utan att få en demenssjukdom. Och sen har vi någonting som heter kvinnoundersökningen. Den startade 1968 med 1500 kvinnor. Och de har vi faktiskt följt ända fram till 2021. Vi har alltså följt dem i 53 år, ett halvt sekel. Och det gör att vi kan titta på faktorer i medelåldern som påverkar vårt åldrande men även vår risk att få demenssjukdomar. Och de här undersökningarna är jätteomfattande. Nu ser jag knappt er i alla strålkastare här. Är det någon här som varit med i H70-studierna? Kanske någon som räckte upp handen här. Men man går igenom mängder med olika undersökningar. Vi tittar på allting från magnetkameraundersökningar av hjärnan. Vi gör sådana här ryggvätskeprov. Och vi tittar på sociala faktorer. Allting man kan tänka sig. Och man är med i de här, kommer in på våra undersökningar 8 timmar. Och sen så är man med på en massa andra undersökningar senare. Till exempel att man röntgar hjärnan. Och jag kommer prata mer om det. Men demens är ju en folksjukdom när vi blir äldre. Vid 70 år så är det kanske 1 eller 2% som har en demenssjukdom. Sen vid 80 år, när man blir över 80 år, då är det ungefär 20%, var femte. Och efter 90 år så är det nästan hälften av alla människor som får en demenssjukdom. Och vi räknar med att ungefär 200 000 människor har en demenssjukdom. Men då finns det olika typer av demens. Det finns massor med olika typer, jag ska inte gå in på dem. Idag ska jag mest prata om allt som är sjukdom. Jag kanske kommer nämna lite grann om vaskulär demens. Men det finns flera andra sjukdomar också. Det är därför man gör en utredning när människor kommer in på inför en demensutredning. Dels för att försöka hitta olika behandlingsbara orsaker, men också för att kunna sätta rätt diagnos. Till exempel om det är Alzheimers sjukdom. Och Alzheimers sjukdom är den vanligaste. Man räknar med att mellan 55% och 75% av alla har, av de som har demens har en Alzheimers sjukdom. Och sen är det 20-30% som har en vaskulär demens. Som beror på kanske att man fått en stroke eller andra skador i hjärnan. Men då Alzheimers sjukdom, det är vad vi kallar en neurodegenerativ sjukdom. Alltså att nervceller dör. Och förloppet av Alzheimers sjukdom, som jag kommer återkomma flera gånger, är ofta att man börjar med att man får lite minnesstörningar, kanske lite språk, lite svårare att komma ihåg ord och
komma ihåg namn och sådana saker. Känner ni igen er? Jag vet, jag känner igen mig också där. Och det här behöver ju inte innebära att man är på väg att få Alzheimers sjukdom. Men sen till slut så får man kanske problem att klara sig själv. Man får problem med sin sociala förmåga och så. Och då säger vi att man har fått en demenssjukdom. Men ofta börjar det då med en minnesstörning och sen blir det andra störningar på intellektuell funktion. Och sen får man då en demenssjukdom. När det gäller då hur det ser ut i hjärnan vid Alzheimers sjukdom, då är det två stycken. Den här sjukdomen är uppkallad efter en tysk psykiatriker som heter Alois Alzheimer. Och han tittade på hur hjärnan såg ut hos en 55-årig kvinna som hade fått Alzheimers sjukdom. Då visste han inte att sjukdomen skulle heta Alzheimers sjukdom. Men hon insjuknade då med minnesstörningar och lite, hon kände, blev svartsjuk på sin man och sådana saker. Och då när han tittade på hjärnan så hittade han två saker. Dels någonting som heter senila plack. Kan ni se det här? Jag brukar säga att det kan till och med jag som är psykiatriker se. Det här är alltså när man gjort såna här mikroskopiska undersökningar på hjärnan. Det är senila plack. De är kopplade till ett äggviteämne som heter amyloid. Och det är väldigt viktigt. Det är en av de här viktiga ämnena. Jag kommer komma tillbaka till det. Det är kopplat till dem. Och sen har man en annan sak som heter senila plack. Ser ni det här? En liten så här, ser ut som ett, inte nystan direkt, men ibland ser de ut som nystan. Det kallas för neurofibriller på svenska. Och de innehåller ett ämne som heter tau. Och jag kommer återkomma till det. Så vad är då preklinisk demens? Alltså det var en av de sakerna jag då vill prata om här. Just vad som händer tidigt. Och då är det så här att preklinisk demens. Förut visar jag ju då att vi brukar prata om att det börjar med att man har minnesstörningar och lite grann. Där det är svårt att skilja från normalt åldrande. Men vad man de senaste åren har haft möjlighet. Det är att man kan upptäcka olika markörer för Alzheimers sjukdom. Alltså tecken på att man kanske har de här senila placken eller de här neurofibrillerna som jag pratade om förut. Att man har amyloid eller tau, de två proteinerna. Och det kan man upptäcka nu även innan man får några som helst symptom. Och man kan också se det på andra sätt. Till exempel genom sådana här PET-undersökningar. Och PET-undersökningar är att man har radioaktiva ämnen som då fastnar vid det här äggviteämnet amyloid. Och då kan ni se det att en normal hjärna som vi ser här, där ser man nästan ingenting av det här. Och en som har Alzheimers sjukdom, då ser ni det här gula. Och det kan man alltså se då på levande personer. Och man kan undersöka om det finns hos folk som är helt normala. En annan sak man kan göra är att göra sådana här ryggvätskeprov. Ni kanske hört att det brukar ibland kallas ryggmärgsprov. Men det är alltså inte så att man är inne och petar i ryggmärgen. Utan det är så att vi har en säck som går ner som omsluter ryggmärgen. Och då går ryggmärgen en viss bit ner. Men den här säcken fortsätter längre ner. Och då tar man ett prov där. Och så kan man se tecken på Alzheimers sjukdom. Och då har man låga nivåer där av beta-amyloid. Det här ämnet jag pratade om förut. Och högt av tau. Två olika typer av tau. Något som heter total tau och något som heter fosfotau som är ännu mer typiskt för Alzheimers sjukdom. Och det allra första man ser när man ser en sån här under förloppet som är kanske 20 år så ser man just förändringar i ryggvätska och sen ser man det här äggviteämnet amyloid i sån här, på sån här PET-undersökningar. Och då är det så här att det här är det första vi ser. Och om ni har talat om de här nya läkemedlen som kommer så är det ett vaccin kan man säga för att få bort det här ämnet amyloid i hjärnan. Det görs också studier för att få bort det här ämnet tau också med något slags liknande vaccin. Så det kan komma antagligen läkemedel som blir godkända i vår. De är redan godkända i USA det här. Så att då kan man se så här att ser man hur lång tid det är så är det kanske att man under 10 år går omkring och har de här förändringarna i hjärnan utan att veta om det. Och sen börjar man få små symptom där man har svårt att skilja det. Och det är kanske under 4 år, ibland 10 år säger en del. Och sen har man då demens. Så det är ett 20-årigt förlopp. Man brukar ofta säga till och med att de första förändringarna ser vi till och med 20 år innan man ser demenssjukdom. Hur vanligt är det då med preklinisk Alzheimers sjukdom? Jo, när vi har gjort det i våra undersökningar på helt normala, friska personer så hittar vi det att det finns hos 1/4 av helt friska personer. Och det här tau finns då hos 1/3. Men just det amyloidet då finns hos 1/4 hos helt normala personer. Och det ser man också i andra studier. Det är alltså väldigt, väldigt vanligt att man har de här förändringarna.
Vad hände då? Ja, i den här studien så hade man otroligt bra, vi brukar göra en test som heter MSC. Där hade man i medeltal 29,5 av 30. Man var alltså väldigt friska och hade ändå det här. Och sen var det väldigt små skillnader, alltså väldigt lite, nästan ingen skillnad mellan de som hade det och inte hade det när det gällde när vi testade intellektuell funktion. Och nu är ni några av de första som får höra vad som hänt när vi följt upp. Och då kan vi se av de som hade den här sjukliga beta-amyloid så var det bara 3 av 49, 6% som utvecklade demens under 5-7 års uppföljning. Och 1,5% av de som hade normalt beta-amyloid. Så det var ökade risken, men risken för personerna, de var inte så stor skillnad. Och var ingen skillnad i hur man hade ändrats i intellektuell funktion heller. Kan man då förebygga Alzheimers sjukdom? Och då har jag den här sista delen som jag ska prata lite grann om det. Och då kan man ju tänka sig det att dels ska man förebygga, då måste man komma innan man har fått såna här förändringar i hjärnan. Men man kan också tänka sig att man kan göra olika saker för att stoppa upp förloppet. Sen de här nya läkemedlen, de ska då sättas in någonstans här där man fått små, små symptom och har förändringar i det här äggviteämnet amyloid. Så att på det sättet kan man göra, komma in då med olika saker. Och vad är det då man kan göra? Det är de gamla vanliga grejerna. Bra kondition, skyddar. Vi hade en studie för några år sedan där vi tittade på de här kvinnorna 1968. Så fick de ta en sån här träningscykel och så testade vi deras kondition. Och då jämförde vi de 3/5 som var i mitten. De som hade hög kondition, den bästa femtedelen, de hade nästan 90% mindre risk att få demens 25-30 år senare. Och de som hade låg kondition, de hade 3 gånger ökad risk. Så då hade man en ökad risk där. Och fysisk träning, det tror vi att vi påverkar många saker som skyddar mot demens. Det är bra för kärlen, det minskar inflammationen, det påverkar hjärnan positivt. Det verkar också kunna göra så att det också skyddar cellerna lite grann, alltså cellernas sån här där man rensar bort skadliga ämnen och så verkar skyddas av motion. Sen har vi tittat då på fysisk aktivitet och intellektuell aktivitet. Och då såg vi det att intellektuell aktivitet och fysisk aktivitet att man tränade oberoende av varann var det hade de betydelse. Så det har alltså betydelse att träna hjärnan. Det kan vara kulturella aktiviteter, musik, dans, läsa bok, gå på teater, sjunga i kör, spela instrument. Man kan gå kurser och gå på föreläsningar. Så när ni lyssnar på mig nu så minskar ni er risk för demens med 0,01%. Är ni kvar hela tiden så kanske ni ökar till 0,02%. Så gå inte för tidigt härifrån. Man kan träna minnet då på olika sätt. Man ska träna liksom olika delar av hjärnan. Man ska umgås med andra, för det tränar också vår hjärna på olika sätt. Man ska ha en mångsidig träning av hjärnan. Kärlsjukdomar är viktigt att behandla. Till exempel högt blodtryck. Hur många har kollat sitt blodtryck sista året? Ni är mycket bättre än normal läkarpublik, ska jag säga. Jag har inte gjort det på över ett år heller, ska jag säga. Men det är väldigt dumt av mig. Det är så att vi har sett det att hos de här kvinnorna så hade de som fick demens, det är den övre strecket där, de hade högre blodtryck större delen av livet och sen sjönk blodtrycket. Sen var vi faktiskt först i H70 i världen att upptäcka ett samband mellan högt blodtryck och Alzheimers sjukdom. Och då tittade vi på folk som vi följde mellan 70 och 85. Och då såg vi på de som Alzheimers sjukdom när de hade fått demens här. Mellan 79 och 85, då hade de lägre tryck. Så då trodde man gärna att lågt tryck var farligt. Och sen gick vi tillbaka och då visade att de hade ett högre tryck. Och så kollade man det i hela världen och hittade samma sak. Så det är viktigt att kolla sitt tryck. Sen har vi gjort om det här. Och då ser ni den övre, det var den jag visade alldeles nyss, de här två övre kurvorna. Där ni ser en stor skillnad mellan den blå och den bruna. Den blå är de som inte fick demens då. Men går vi ner där så ser vi folk som är födda 1930 där man har sänkt blodtrycket. För blodtryck började inte behandlas förrän på 1960-talet. Och då ser ni det att då är det ingen skillnad på de som får demens. Det är bara det att de sjunker i tryck. Men annars är det ingen. Så här är alltså en riskfaktor som vi har behandlat bort. Och det kan vara en anledning till att demensförekomsten minskar. Sen är det också så här att här tittar vi på högt blodtryck hos medelålders kvinnor som inte behandlades. Och det var de som inte behandlades som fick demens. De som hade behandling för högt blodtryck, de fick inte demens. Så det är viktigt att se att man behandlar det. Sen påverkar högt blodtryck också stroke och andra kärlsjukdomar i hjärnan som kan ge demens.
Sen är det också viktigt att titta efter kolesterol. Det är studier som har visat att också högt kolesterol kan öka risken för demens. Diabetes. Många människor går omkring och har diabetes och höga sockernivåer utan att veta om det. Åderförkalkning är viktigt. Och alla de här sakerna kan ju man gå omkring om utan att veta om det. Sen är det övervikt, har vi också hittat. Det var ju faktiskt också först i världen. Och övervikt, det är att man har ett BMI som är mer än 25. Jag har just nu, men jag tror att jag är lite snäll mot mig själv, 28,5, bara för att ni ska veta ungefär hur det ser ut. Och det är mer än hälften av alla vuxna. Och vi hittade också i de här studierna i H70 att övervikt ökade risken för Alzheimers sjukdom. Vi har också sett att hjärtflimmer kan öka risken för Alzheimers sjukdom och för demens. Och även för personer då utan stroke. För stroke, har man förmaksflimmer så ökar ju risken att få stroke. Men även hos personer utan stroke så ökade då förmaksflimmer risken för demens. Och det kan man också gå omkring med utan att veta om det. Så många av de här kärlsjukdomarna jag pratar om här kan man gå omkring med utan att veta om det. Sen har vi sett att stress ökar risken. Det här är de här kvinnorna som vi såg här. Vi tittade, de tillfrågades om de var stressade i förhållande till familj, arbete och liknande. Och då kunde vi följa dem 1968, 74, 80. Och då såg vi att de hade en ökad risk för att få demens 20 år senare. Vad vi också sett är att olika stressfaktorer verkar vara viktigast i barndomen, såg vi i en studie. De första 15 åren förlorade sina föräldrar, var stressade av andra skäl väldigt tidigt. Så det är viktigt att vi tar hand om våra barn. Neurotisk personlighet, det är att man ofta upplever negativa emotionella känslor. Man har svårt att hantera stress. Man tolkar vanliga situationer som hotande, små frustrationer som hopplöst svåra. Man kan... Och det är kopplat till många sjukdomar. Men vi har också sett att det kan öka risken för demens. Och då är det viktigt att tänka, så att är ni väldigt neurotiska kanske ni ska gå till en psykolog eller något sånt där. Va? Här blev vi världsberömda för att det var vår tidskrift som gav ut det. Det var en amerikansk tidskrift. De skickade ut att vi hade hittat att svartsjuka ökade risken för demens. Så liksom, man blev uppringd överallt. Jag blev uppringd från Time Magazine som sa, professor Skog, är det sant att ni har hittat att svartsjuka ökar risken för demens? Och man vill gärna vara med i Time Magazine, så jag försökte hålla igång samtalet och fråga vad de menade. Och det är klart att har du den här personligheten så är du antagligen mer svartsjuk. Sömn är viktigt. Man vet att hjärnan rengörs under sömnen. Minnen och känslor sorteras. Och man har sett det här att personer, alltså att under sömnen så är det så, det finns alltså ett system där, så när man sover, framförallt man sover djupt, så kanske man rensar bort sådana här Alzheimer-saker och så, va? Amyloid och sånt. Och man har sett att sömn kan öka risken för demens, och det är också kopplat till Alzheimer-markörer hos friska äldre. Och vi har sett att sömnmedel påverkar alltså inte den här ökade risken. Här har vi då, vad vi sett, dålig sömn. Kopplades då till låga amyloidnivåer som är då farligt. Och hade man en genetisk faktor APOE4 så var det kopplat till massor med olika saker. Vilket stödjer det här att sömnen är viktigt. Dieten är viktig. Man ska äta kanske medelhavsdiet med grönsaker, fisk, gröna bladgrönsaker, olivolja, nötter. Och man ska minska socker, fet mat och rött kött och sådana saker. Depression kan öka risken för demens. Vi har sett det när vi undersökt de här kvinnorna under 50 år att depression kan man säga före 50 års ålder ökade risken för demens. Och sen såg vi efter 70 år så var det också en ökad risk för demens. Där vi tror att det kanske är så att depression då i det fallet kanske är ett tidigt symptom på demens. Förändras då förekomsten av demens? Ja, vi har sett, här en studie vi hade där vi jämförde 85-åringar 1986 och 2008. Där gick det ner från 31% till 24%. Här har vi tittat på 88-åringar och 90-åringar. Och då kan vi se, som är födda olika årskullar, och då ser ni att det nästan är halverat med 88-åringar och gått ner ganska mycket hos 90-åringar. Och det här ser man i hela västvärlden. Så att i de här höga åldrarna så börjar faktiskt den procentuella förekomsten av demenssjukdomar minskar. Och det är ju en ganska bra nyhet. Och även nyinsjuknande mellan 85 och 88 minskade med 40%.
Och vi tror att det beror på att man dels idag är mindre nedsliten när man blir gammal. Man har en bättre vad vi kallar kognitiv och fysisk reserv. Man har alltså mer att ta av. När vi undersökte folk som var undersökta i början av 1900-talet, då var de ofta rätt nedslitna, både hjärnan och kroppen. Och när de väl fick sjukdomar så fick man det tidigare. Man har högre utbildning idag som skyddar och så. Så att vi brukar prata om hälsoparadoxen, att nya generationer av äldre har fler sjukdomar, men man känner sig inte lika sjuk för att man har just den här saken. Här ser vi ett exempel på det, att risken för demens efter stroke var 4 gånger ökad 1986 och gått ner till mindre än 2. Och det ser man, det att stroke brukar inte ha samma, det är fortfarande allvarligt, men inte lika stora konsekvenser som det hade förut. Och det beror antagligen också på bättre behandling. Så tidstrenden visar på möjlighet att förändra. Vad ska man då göra? Du rapporterar. Det som är bra för hjärtat är bra för hjärnan. Sluta röka. Kolla blodtryck, kolesterol, diabetes, hjärtflimmer. Undvik övervikt. Det borde jag göra. Bland annat. Men för många av de här grejerna behöver ni gå på vårdcentralen och kolla upp. Fysisk träning har jag pratat om. Fritidsaktiviteter, mentalt stimulerande aktiviteter, kulturella aktiviteter. Se till att ni har ett socialt nätverk även om ni inte känner er ensamma. För det är väldigt viktigt för hjärnan att man håller igång och träffar andra människor. Jätteviktigt. Man ska behandla kroppsliga och psykiska sjukdomar tidigt. Minska överdriven stress, bra sömn. Försök bli mindre neurotiska, snälla rara. Slutsatserna är, Alzheimers sjukdom är vanligt hos helt normala äldre. Det finns många orsaker till Alzheimers sjukdom. Riskfaktorer idag kanske inte riskfaktorer imorgon. Det kan alltid komma nya riskfaktorer. Så jag säger till Hjärnfonden, ni måste fortsätta och ge stöd så vi upptäcker de nya riskfaktorerna. Det går att behandla och vi kommer kanske behandlingar mot det här ämnet nu, amyloid. Det finns många möjliga skyddande faktorer och det, tänk på det. Och vaskulära riskfaktorer är viktiga, inte bara vid Alzheimers sjukdom utan också vid vaskulär demens och blanddemens. Det var lite grann det jag skulle säga. Tack ska ni ha. Tack så hemskt mycket. Här får du en liten gåva ifrån Hjärnfonden. Tackar. Man undrar ju, nu sammanfattar du lite här, för det var ju väldigt många faktorer som påverkar. Precis. Ja. Och då ska jag säga en sak som jag alltid brukar säga. Som ni kanske hört mig säga förut. Det är många olika faktorer. Och vad jag brukar säga är att livet är som ett lotteri. Säg att vi föds med 500 vinstlotter och 500 nitlotter. Och sen börjar ni röka så får ni 100 nitlotter. Ni börjar motionera så får ni 75 vinstlotter. Ni börjar käka grönsaker så får ni 20 vinstlotter. Och sen i slutändan, alltså, vad man kan göra är att påverka lite grann, va? Försöka göra så mycket av det här utan att vara fanatiska, för då kanske det får precis tvärtom. Mm. Utan det är så att även om man gjort allting rätt så kanske man ändå får allt som en sjukdom. Och även om man gjort allting fel så kanske man inte får det. För vad man kan göra är att påverka sin egen risk. Så gå inte omkring och vara jätteoroliga för att ni sover dåligt nu. För det är en av många faktorer. Mm. För det är ju lätt att man blir listan där. Man kan ju pricka av några i alla fall. Tror jag, ja, precis. Av pricka oss. Av lite grann och ja. Sådär. Men du nämnde inte så mycket kring genetiken, ärftlighet. Nej, jag är ju inte riktigt så mycket för det. Men, det är ju så här att man ser även, om man ser på allt som en sjukdom, så är det ovanligt att det finns en genetisk faktor. Den som jag nämnde lite grann, de här APOE4, som faktiskt är kopplad till kärlsjukdom också. Den ökar risken med ungefär 2 gånger ungefär när man går ut i en vanlig befolkning och tittar. Och det innebär det att även om man har den faktorn så är det inte alls säkert att man får demens. Men precis som de här olika riskfaktorerna jag pratar om här, så ökar det risken. Du är inte dömd. Sen finns det vissa genetiska varianter som går i familjer. Och då är det ofta att man kanske får det i 55-årsåldern någonting. Och då kan det vara så att hälften av alla får en demenssjukdom. Men de är väldigt, väldigt ovanliga. Det är väldigt få av dem. De vanligaste Alzheimer-sjukdomarna, det är de som vi kallar sporadiska, som kommer efter 70-80 års ålder. Och då är demens överhuvudtaget vanligt. Men du, när du visade de här tidiga stadier som du såg, som fanns i häpnadsväckande hög mängd ju, ja, hos många. Vad,
det där kollar man ju inte. Man går ju inte att ta ett ryggmärgsprov. Man ska absolut, nej, det ska man absolut inte göra om man inte har symptom. För att det är ju så här, som jag visar här, så var det ju ytterst få personer som fick demens de närmsta 5-7 åren. Ja. Och jag kan säga att med den siffran med 25% på helt friska 70-åringar, då för de flesta kommer det kanske ta 10-15 år innan de ens utvecklar en demens, om de gör det. Va? Däremot kanske man har en ökad risk om man har det. Mm. Men i nuläget så ska man nog inte ta det om det inte finns någon indikation för det. Nej, men du nämnde också där man vi skrattar till lite. Det är, man alla känner igen, man har lite dåligt, dåligt minne och så vidare. Precis som du sa. Ja. Lite så här mildare kognitiv nedsätt. Men när ska man oroa sig för att det skulle kunna vara allvarligt? Alltså, och hur ska man, när ska man gå och kolla sitt minne eller när man känner att man inte kommer ihåg saker som man gjort förut och så vidare och liksom misstänker att det är någonting allvarligt? Alltså om det är stora saker, alltså om det är så att det börjar påverka dig, att omgivningen kanske börjar reagera, att det börjar bli lite väl mycket, då kanske man ska kolla upp det. Va? Mm. Men ja, men vi brukar skoja om det, hur mycket vi kommer ihåg, du och jag. Ja, alltså, det här med att komma ihåg namn. Jag kan komma ihåg saker jag nästan blir orolig själv att jag inte kommer ihåg. Va? Nej, jag frågade Ingmar om jag kunde få telefonnummer till taxi i Göteborg. Då gav han mig fröken Urs telefonnummer. Och det är ju heller ingen som ringer fröken Ur längre. Nej, jag vet, men det var det därför jag kom ihåg det. Alltså, det är väldigt, så att när vi blir äldre, alltså vi får ju svårare att komma. En grej är också det här. Men det är naturligt, att, det är ingenting man liksom behöver egentligen. Vi kan säga så här att en sak är ofta att det tar längre tid att plocka fram saker och ting. Känner ni det? Ja. Och så liksom, man kanske träffar någon på gatan eller man diskuterar med någon och inte har telefonen med sig så man kan googla. Och så kommer man inte ihåg grejen, så går man därifrån och så 2 minuter senare så kommer man ihåg namnet och sådana grejer. Känner ni det? Och då behöver ni liksom inte vara oroliga. Va? Men det är ju när det börjar påverka livet, när det börjar bli något påtagligt, ja, då måste man. Jag vet att jag säger det här ganska diffust, men det är liksom att det här är en smygande gradvis utveckling. Men lite minnesstörning behöver ni inte vara oroliga för. Och jag skulle säga en grej till, att det här med den här tysta Alzheimer, att man inte har, det har vi för väldigt många olika sjukdomar. Samma sak för hjärt-kärlsjukdomar. För några år sedan kom de med en rapport från en befolkningsundersökning där man såg att en oerhört hög andel av alla män skulle, om de gick in till sjukhuset, bedömas ha stor risk för hjärtinfarkt. De flesta av dem kommer aldrig att få det. Mm. Vi går omkring med en massa sådana här sjukliga grejer utan att veta om det. Mm. Och ofta spelar det ingen roll. Men du, det är ju en fruktansvärt besvärligt och jobbigt när det väl slår till och för anhöriga och så vidare. Hur ser det ut på forskningen framåt kring när man väl är sjuk? Alltså det man kan säga är ju att det börjar komma läkemedel nu. Till exempel, de här, det kommer ju ett svenskt läkemedel nu som antagligen som blir godkänt i USA och som antagligen kommer att godkännas i Europa till våren. Och det är då, som jag sa förut, ett vaccin mot det här äggviteämnet. Och det är andra sådana läkemedel på väg också. Och det är då äggviteämnet amyloid. Sen görs det väldigt mycket forskning mot det här andra äggviteämnet, tau, som är kopplat. Mm. Och antagligen kommer det komma läkemedel där också. För närvarande är de här läkemedlen väldigt dyra. Och om ni tänker att 25% har de här sjukliga värdena av det här, skulle alla sådana få det så är det jättedyrt. Då blir det ungefär 3 gånger den nuvarande läkemedelsbudgeten. Oj. Ja, och sen är det dessutom att man måste röntga hjärnan och så. Men det som är gott här är alltså att man hittat någonting där det händer någonting, där man kommer åt det här på något sätt. Och antagligen kommer vi få bättre och bättre läkemedel och kanske också billigare läkemedel som gör att vi kanske kommer att faktiskt komma åt den här sjukdomen. Mm. Men annars är det stora man kan göra idag, det är just det här att tänka på de här olika sakerna jag har nämnt. Det vet vi att det kan ha effekt på befolkningsnivå att man har det. Stort tack, Ingmar. Tack ska du ha. Tusen tack.